Tack. Tack så mycket, och tack för inbjudan att jag får vara här. Eh, om jag mot förmodan jag skulle spy så beror det inte på er utan att det beror på att jag åkte en liten propellerplan som kastades upp till höger och vänster i luften. så Min mage sitter här uppe just nu. Eh, men det, det ska jag nog gå. Davor Voleta, privatekonomisk talesperson, har... Eh, Bakgrund som... Ja, jag kom till Sverige som flykting 1994 och fick uppehållstillstånd 1997 efter tre år på flyktingförlängning. Tio år senare så började jag på Kronofogden som kronoinspektör. En som går hem till folk och knackar på och letar efter tillgångar, bland annat. Under tiden som jag jobbade som inspektör på Kronofogden var det inte sällan som man fick frågor. Ärver barnskulderna. skulderna? Använder ni våld för att driva in skulder? Nej, det gör vi inte, men det var kanske vanligt i hemlandet. Och hur fungerar det? Vad är det? Alltså väldigt ofta så insåg jag att här skulle jag vilja göra någonting mer. Och 2013 så började jag doktorera åt Kronofogden i rättssociologi. Jag började doktorera på halvfart på Lunds universitet och halva tiden var jag på Kronofogdens förebyggande enhet. Och 2022 så blev jag färdig doktor i rättspsykologi. Men det är inte bara Kronofogden som har väckt mitt intresse för ekonomisk utanförskap. Det är jag, röd jacka, det är precis när vi kom till Sverige och den här jackan är lite speciell för mig. För När vi kom ut från kriget, vi var omringade ett och ett halvt år så kom vi ut och jag hade inga kläder, och de kläderna var gamla och, och så då tog min morbrors fru med mig till affären och sa du får köpa vad du vill och så köper vi det. Och så valde jag den här jackan, och då sa hon men vi köper en storlek större. Så du kommer växa in i den. Och Jag har jackan fortfarande, den är fortfarande för stor. <laughs> så... Det är inte ovanligt att människor som kommer till det nya landet att man kommer lite direkt ekonomiskt utanför. Antingen så har man betalat till smugglare, man har spenderat pengarna i kriget. Jag, och min mamma och min bror Vi kom ju med två väskor, tre personer. Och Sen vill jag visa den här bilden. också Jag och min bror vi gick till affären. Vi skulle köpa skokräm, men vi köpte snus. För Det liknade skokräm i detta Jugoslavien. Då nu kommer jag inte ihåg exakt vilken snus vi köpte, men det var ju liksom rund burk och sen var det olika färger, brun och svart. Och vi, vi tog det för givet att nej, det här måste vara skokräm. Så vi köpte det, men när vi öppnade det insåg jag att det var inte skokräm. Men vi ska inte prata om det idag utan vi ska prata om överskuldsättning och skuldsättning. Och jag ska prata ur Kronofogdens invinkel. Hur ser det ut hos Kronofogden? Och här är en historisk bild. Lite grann, Antalet skuldsatta, gröna staplar och skuldbeloppet, röd linje. Och som ni ser, under lång tid och länge har vi haft nedåtgående trend i antalet skuldsatta. Vi har levt gott, vi har haft låga räntor, vi har haft högkonjunktur och sen kommer ju här, ser vi, ett hopp på 6 i antalet skuldsatta från ett år till annat år. Och vi, ska, vi måste gå tillbaka till 1990-talet för att hitta så här stort hopp från ett år till ett annat. Samtidigt tittar vi på skuldbeloppet. Så det har utvecklats. Det har ju konstant gått uppåt. Och det beror på flera olika faktorer. Vi, vi belånar oss mer. Det är större skulder som kommer in till oss. Men även de skulder som finns hos Kronofogden de tickar ju på om vi inte driver in, naturligtvis, hela skulden. Och vi, vi drev in ungefär 15 miljarder förra året och skulden var då på 101,5 miljarder, tror jag. Ungefär 101 miljarder kronor. Så vi kan inte driva in hela skulden, och det, det är omöjligt. Eftersom vi ska ju vara, o, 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 vi ska vara objektiva. Vi ska vara för den som vill ha betalt och den som ska betala. Och när vi hade besök från usbekiska åklagare, då ställde de frågan till mig hur mycket driver ni in? Och då sa jag men vi driver in ungefär 10 miljarder på den tiden och skulden var 80 miljarder. Då, då tyckte de att det var för lite. Så sa jag hur mycket driver ni in? Och då säger de ja, vi driver in 70 procent 65, 70, 75 procent. Så sa jag men behåller de beneficium och, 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 och existensminimum så de bara beneficium, vad är det för något? Så de går in och tar rubbet. Det är klart då att du kan driva in mer än vad vi gör. Problemet är att nästa månad så får du nya skulder igen eftersom de måste ju ha pengar till mat och annat också. Det som vi lämnar som beneficium. Vem är skuldsatt hos Kronofogden? Två av tre män, och det har varit så under lång tid. Tittar vi tillbaka i tiden så, så har männen varit överrepresenterade i Kronofogdens register. Och männen står ungefär för tre fjärdedelar av skuldbeloppet. Så två av tre är män, men de står för 76, 75 procent av skuldbeloppet. Genomsnittsåldern är 46, är 46 år och genomsnittsåldern vid första skuld är 42 år. Men här räknar vi alla som får en skuld, till exempel 2022 som fick en skuld, då var genomsnittsåldern 42 år. Tar vi bort de som betalar, som har betalat sin skuld och tittar bara på de som, som är kvar i registret så är genomsnittsåldern 34 år. Då sjunker genomsnittsåldern. Det betyder att de som är äldre att de klarar av att betala sina skulder i mycket större utsträckning än de yngre. Och yngst i, inom den här gruppen, i de olika kategorierna som jag har forskat på yngst är andra generationens invandrare. Genomsnittsåldern inom den gruppen är 27 år när man kommer till Kronofogden. Oavsett hur jag och tittar jag på utbildningsnivå eller jag tittar på eh, sysselsättning så var det andra generationens invandrare alltid yngst eh, när det handlade om första skulden hos Kronofogden. Överlag, så de som finns i Kronofogden, de har ju lägre utbildning lägre sysselsättningsstatus och lägre inkomst. Och det är de hårda variablerna, som vi, som vi brukar säga. Som, som, som vi gör kvantitativt. Hej, hej. Och förutom då, de här kvantitativa variablerna som vi undersökte på så ställde jag frågor till, till utrikesfödda som har kunnat betala sina skulder senaste året för att se vad är det är som gör att de hamnar hos Kronofogden. Det är inte pengar, för de har kunnat betala skulderna. Och då visade det sig att språket spelar väldigt mycket roll. För de, väldigt, mycket, väldigt många av dem begär information på lätt svenska eller på hemspråk trots att man har bott i Sverige 18 år i snitt. Så det är ju väldigt, väldigt eh, oroväckande att man efter 18 år i snitt ska, eh, ska behöva det på lätt svenska eller på hemspråket. Sen var det ekonomiska och juridiska system. Eh, till exempel, man visste inte eh, vad Betalningsföreläggande, man visste inte vad betalningsanmärkning är. Hur fungerar Kronofogden? Hur skickas skulderna till Kronofogden? Att statliga skulder inte går via inkasso. När man frågar vad var det för skuld som gjorde att du hamnade på Kronofogden du sa du jag vet faktiskt inte det var ett lapp. ja men Var det parkeringsbot eller var det deklaration? Jag vet inte. Jag vet fortfarande inte vad det var för skuld, men jag betalade och nu är jag skuldfri. Så lite, de, vi kom ju fram alltså till, till olika, olika svar kring ekonomiska och juridiska system där de kräver eller skulle behöva mer information både inom SFI men även ute i samhället. Att en tredjedel av dem som går på SFI träffar aldrig en svensk eller någon som bott i Sverige under längre tid. Och då kan man inte lära sig de, de normerna som gäller. Och sen är det rättskultur. Den rättskulturen man har med sig från hemlandet, hur du uppfattar lagar och regler institutioner, det har man med sig. Och är man rädd för myndigheterna i hemlandet så kommer man hit. Så Är Man rädd för myndigheterna i Sverige, man rädd myndigheterna kontaktar inte Skatteverket man kontaktar inte Kronofogden utan man förväntar sig att Kronofogden ska kontakta dem i mycket större utsträckning än vad vi gör. Och nu när, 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 den här bilden, Man har ju inte Kivra i lika stor uh, omfattning som, som man har i riket. Och nu, om jag ska sammanfatta detta så ska jag berätta en, en grej som hände för några år sedan och jag hoppas inte att min fru tittar på filmen sen. Uh, för några år sedan så fick min svär, svärmor ont i knät och sen skulle hon ut på nätet och leta efter sjukgymnast. Och hon har lite brister med språket, hon har lite mer brister med internet men hon var modig och skulle leta efter sjukgymnast. Problemet var att istället för att leta efter sjukgymnast hon råkade anmäla sig själv som en sjukgymnast på någon sida med telefonnummer. Och efter en stund, en dag eller någonting, så ringer det någon. Och då svarar hon och då frågar den här människan, är det sjukgymnast? Och då fattar hon, det är sjukgymnast. Så hon säger, ja. Kan jag boka tid? Och hon får ja, visst, det var det hon ville. Hon ville boka tid. Hon säger ja. Och fram och tillbaka några gånger. Och vi, vi invandrare har lite problem när vi inte förstår hundra procentet. Vi säger alltid ja. Och sen kan det bli, bli problem. Och till sist så fick hon ringa sin dotter efter några av de här samtalen och då spårade de den här sidan där man, skulle, där man kunde anmäla företag och telefonnummer. Och, så. och istället för att hon hittade en sjukgymnast, hon blev en sjukgymnast. Så det är lite de här grejerna, som, alltså så små grejer, så små detaljer som kan göra att det kan bli fel. När vi bodde på, på förlängningen, då var det en man, nu, sista anekdoten som ska jag sluta, det var en man som köpte kiwi, en äldre man, han kom till kassan, hon frågar hur många kiwi har du? Han förstår inte. Och då tar hon en annan påse och flyttar över kiwis för att räkna. Och då tänker han, shit vad svenskarna är snälla, hon tittar så inte köper några ruttna. Men han visste inte att man betalar per stick. Han trodde det var per kilo, för så är det i hemlandet. Så när, när, när han blev tillsagd hur mycket han ska betala, det var för pinsamt att lämna tillbaka. Och så betalade han den här stora summan utan att det var meningen. Och då, då funderar jag direkt, hur många gånger har man inte råkat ut för någonting sånt? Ni vet när man åker utomlands och man, blir, man åker på en turistfälla i Paris, köper en armband för 15 euro som är värd en euro. Jag sa utbildning och sysselsättning. Tittar man då på utbildningsgraden hos Kronofogden så ungefär 35 procent, alltså mer än en tredjedel av de som finns i Kronofogdsregistret har förgymnasial utbildning som sin högsta utbildning. Och 13 procent har eftergymnasial utbildning som sin högsta utbildning. I riket är det tvärtom. Det är 19 procent som har förgymnasial utbildning och 37 procent har eftergymnasial utbildning. Så utbildning spelar roll. Och förutom utbildning så tittade jag också på sysselsättning. Och här jämförde jag Kronofogden mot kontrollgrupp. Och kontrollgrupp består av individer. Varje individ som finns i kronofogens register kopplade jag på individ som har samma kön, samma ålder, samma bakgrund. Alltså utländsk svensk, och har bott i samma kommun när skulden uppkom. Så det är jag och min tvillingbror. Och varför hamnar jag på Kronofogden men inte min tvillingbror? Och då ser man att, att, att tvillingsyskon har ju sysselsättningsgrad mycket större än Kronofogden eh, trots att man har samma förutsättningar då för, Alltså utifrån kön, ålder och bakgrund. Och Sen vet vi då att utbildning och inkomsterna spelar roll. Tittar vi då på inkomsterna så ser vi här A är utrikesfödda, B är andra generationens invandrare C är födda i Sverige med en förälder född utomlands och en, en, en född i Sverige och D är multigeneration swedes, född i Sverige med båda föräldrar födda i Sverige. Och röda, gröna staplar så är det Kronofogden, röda så är det kontrollgrupp, det är alltså tvillingarna. Och inom varje bakgrund så ser vi att Kontrollgruppen har dubbelt så mycket inkomst än och här har vi också det här, De här siffrorna har några år på nacken, när jag plockade ut statistiken så det är säkert lite större medelinkomst, men skillnaderna borde vara detsamma. Och nå, här ser vi något som är spännande som någon annan borde forska på. Att ju mer svensk bakgrund man har, och man får säga så desto högre inkomster har man i snitt. Det är en trappa från invandrare till multigeneration sweets eh, inom både kronofogdegruppen och kontrollgruppen. Här är det inte lika stor trappa, här är det ungefär, till och med lite mindre. Där. Men det är en annan forskning, en annan fråga. Så utbildning, sysselsättning och inkomster det är de tre hårda variabler som vi har sett eh, i forskningen. Vilka skulder har vi på Kronofogden? Ni vet att vi hade 119 miljarder i, vid årsskiftet. Och den stora skuldposten som vi har det är så kallade enskilda mål. Och enskilda mål det är ju krediter, lån, eh, billån konsumtionsskulder, veterinärkostnader, vårdavgifter. Alltså allt som inte är statliga skulder. Alltså, eh, Uh, för att de statliga, här finns också några statliga skulder, men det är undantag. Utan de statliga skulder som vi får in de kallar vi för allmänna mål. Uh, och då har vi då 19 miljarder. Enskilda mål det är 81 miljarder. Det är liksom den största posten. Och skatte, skatteskulder är 19 miljarder. Sen kommer brottsrelaterade skulder, inklusive skadestånd, på 14,2 miljarder. För att, I vanliga fall så ingår skadeståndsmålen i enskilda mål men för att, för att få bara konsumtion och lån och de vanliga skulderna så har jag separerat dem. Och brottsrelaterade satt i en grupp med böter, skadestånd, vite med mera. Sen har vi underhållsstöd, 1,3 miljarder, och fordonsrelaterade skulder. Vad har vi sett för trender på senaste tiden? Jo, vi har ju sett att skuldbeloppet har ökat med 50 miljoner kronor om dagen i Kronofogdsregistret. Vi har fått fler skulder, större skulder och räntorna tickar på. Kvinnornas skuldbelopp ökar i högre takt än männens och kvinnornas skuldbelopp har ökat med 22 procent jämfört med männens 16 procent. Kvinnornas skatteskulder förra året har ökat med 80 procent jämfört med mänens 29 procent. Unga kvinnor, 18 25-åringar... då har vi sett att deras skulder medianskuld har dubblerats på 10 år. så Deras medianskuld ligger nästan ungefär lika stor som unga killars medianskuld. Och det har lite historiska förklaringar. För att för 10–15 år sedan, 10 år sen hade vi in, det var, flickorna var inte så mycket benägna att skuldsätta sig när de var så unga. Utan de unga killar som var skuldsatta, det var mest brottsrelaterade skulder. Men sen kom de här möjligheterna med näthandel, shopping, beställa och, och då, då, ser vi, då såg vi i våra register att när det börjar öka, då, då ökar ju skulder bland bland unga kvinnor. Tittar vi då på vilka ingivare så är det väldigt ofta som det är någon näthandelsföretag eller de här som, som ger på avbetalning. Så unga kvinnors skuld har dubblerats på tio år, medianskuld. 65-plus, de har ju ökat med 9 procent. Men här är det viktigt att ha i åtanke Pensionärerna är inte överrepresenterade i Kronofogdens register. Vi har två miljoner pensionärer ute i samhället, alltså 65 plus, och vi har 40 000, förutom dödsbo, så har vi 40 000 någonting pensionärer i våra register. Så de ökar ju kraftigt, med 9 procent, men de är inte överrepresenterade i förhållande till hur många pensionärer vi har. Det är väldigt många pensionärer som har det tufft ekonomiskt just nu. De ringer till oss. Det är en dam som ringde till mig och grät i luren. Hon sa jag har jobbat jobbat 49 år inom vården Jag får ut 12 000 kronor. Maten har gått upp 20-30 procent, Min pension har gått upp 1 procent. Och så frågar jag du hos Kronofogden. Nej, men jag är inte långt ifrån. Och att en 70-årig dam för första gången hamnar hos Kronofogden, det känns verkligen trots att många uppfattar oss på Kronofogden att vi är elaka och det ena och det andra. Men vi är ju opartiska, och det är väldigt tufft att jobba med vissa frågor. Någonting mer som vi har sett på senare tid det är att överbelånade hushåll kontaktar oss i allt, mer, i allt större utsträckning. Till exempel hushåll där man har haft bra inkomster, har bra inkomster, där man har dubbla inkomster. Under lång tid så har inkomsterna varit högre än utgifterna. Man har belånat sig med låg ränta, kanske köpt en båt eller en bil. Men sen kom ju inflationen. Först kom pandemin och sen kom inflationen och sen kom räntehöjningar och elpriserna. Bor man i södra delen där jag bor, vid Malmö, jag bor i Kristianstad, där hade vi oerhörda höjningar. Och helt plötsligt så när utgifterna går upp så räcker inte pengar. Och då börjar man ta på besparingar och när man börjar ta på besparingar och känner sig orolig då ringer man till Kronofogden och till budget och skolrådgivning och försöker fundera vad ska jag göra? Kommer ni nu hem till mig och ta allt? Så vi får väldigt många samtal från oroliga människor som aldrig haft med Kronofogden att göra. Både från unga, från medelålder men även från äldre. Och en av orsakerna varför det sticker upp det är de här lån utan säkerhet. Och de har ju mångdubblats på, på några år. Tittar vi här, då. Det är betalningsföreläggande, alltså inskickade krav till Kronofogden på 100 000–500 000. 2016, på ett år, så fick vi in 16 500 krav. Förra året fick vi 57 000 krav på lika stor belopp. 2016 var det 3,2 miljarder, förra året nästan 14 miljarder kronor i inskickade krav. Sen har vi lite problem med att sortera alla de här kraven, naturligtvis inte blankolån. för att vi kan inte sortera bara på blankolån. Vi har ju lite bekymmer att sortera och leta statistik i enskilda mål. Utan Det här är krav som har skickats in som är betalningsförläggande mellan 100 000 och 500 000 utan säkerhet. Sen om det är en privatperson som skickar till en skuld på en annan privatperson på 100 000, ja, det kan smita in här. Men det är framförallt då en tolkning är att det är blankolån, lån utan säkerhet. Sen kommer vi till det här roliga. Som sagt, jag är forskare och har disputerat i rättssociologi. Och I rättssociologi så ska man använda teorier och då ska man helst använda någon sociolog, annars så blir professor sur. Och då tog jag en teori från Merton, amerikansk sociolog. Och det är en teori om manifesta och latenta funktioner och dysfunktioner. Och manifest, då är det nåt som är avsiktligt, något som är förväntat, något som är avsett. Här är då e avsiktligt, ej förväntat och funktion positivt, dysfunktion negativt för samhället. Och sen kan man jobba med de här fyra rutorna utifrån problematiken. Så tar vi då överskuldsättning och Kronofogden. Så betalningsmoralen är god. Vi, har ju, vi ska upprätthålla god betalningsmoral i samhället. Här kan man säga? läsa liksom, eh, lagstiftarens förslag. Vad är det man ska göra? Ofta så hamnar det i ruta ett. Vad vill man att man ska göra? Och det ska vara positivt. Eh, betalningsmoralen är bra. Vi har ungefär 4 av befolkningen som har skulder hos Kronofogden. Plockar vi bort dem utan adress och de som bor utomlands och dödsbo så tror jag vi hamnar på 3,4–3,5 procent i våra register. Jag har inte siffran i huvudet just nu, men det är min bästa gissning. Så vi har god betalningsmoral. Någonting som vi vet om men som vi köper trots att, lite, trots att det är negativt. Det är det här ekonomiska utanförskapet med betalningsanmärkning. Vi vet om det och det är avsiktligt, men det kan vara negativt. Får vi få många med betalningsanmärkningar då är det negativt för samhället. Sen kommer vi till rad latent och där kommer det här spännande. Någonting som inte var avsiktligt men när överskuldsättningen börjar öka i Sverige jättemycket ja, då uppkom budget och skuldrådgivning och varje kommun är ålagd att ha budget och skuldrådgivning. Och det är positivt för samhället. Så det är, väldigt, det är superbra. Och ruta fyra, då vet vi från forskningen och då från erfarenheten, erfarenheten att de som befinner sig i ekonomisk utanförskap de har väldigt svårt att leva ett normalt socialt liv. Senast i morse så var Carolina Klift på TV4 och sa att barn som lever i familjer som, som lever i ekonomisk utanförskap idrottar inte lika mycket som de skulle vilja. Vilket leder till att de blir sämre i skolan för att de får inte den här motionen och de, de träffar inte kompisarna med mera, med mera. Så de som har ekonomiska problem hamnar väldigt ofta i socialt utanförskap. Så det hänger ihop, hela den här kedjan. Och någonting som jag kallar för geldenisering det tar jag upp i min avhandling. Det är en process som jag kallar för hjälpenisering som jag plockat från engelska, där de kallar det... Var, då, det var killar i fängelset, och när man kommer in i fängelse istället för att bli bättre så fängslas man, typ man blir värre än när man kom till fängelset. Så jag snodde det gjorde om det till eldenisering. Och vad menar jag med eldenisering? Jo, man får en skuld, sen får du en betalningsanmärkning, man hamnar i ekonomiskt utanförskap, man tvingas låna från de bolag som har högre räntor och avgifter. Kronofogden fattar löneutmätningsbeslut och när vi gör löneutmätningsbeslut då behåller du existensminimum allt annat ska skickas till Kronofogden till skulderna. Vi tar inte hänsyn till avbetalningar utanför Kronofogden. De kan bli lidande och de kan skickas till Kronofogden i nästa skede. Ofta får man hälsoproblem, fysisk och psykisk ohälsa, hjärt och kärlsjukdomar, ångest, som svårigheter, suicida tankar, vilket gör att man i sjukskrivelse, man får en ny skuld, man hamnar i ännu djupare ekonomisk utanförskap, högre räntor och avgifter, nytt löneutmätningsbeslut med mera. Och belägg för detta ur Kronofogdens register, då, då tittar vi på höger sida så ser vi att var fjärde första gångsgälden är, alltså kommer man till Kronofogden för första gången, var fjärde av dem är kvar efter fem år. Första skulden när man kommer till Kronofogden, medianen ligger på 3 000 medianen i Kronofogdens register idag, när vi tar alla, ligger på nästan 80 000. Alltså skulderna ackumulerar där. Har du, kommit och har du inte lyckats ta dig det ur detta så ackumuleras skulder och då blir långvarig. Vi har 87 000 evighetsgäldenärer. Evighetsgäldenär är man om man har varit registrerad i Kronofogdens register i 20 år eller mer. Av de 65-plussare som finns i Kronofogdens register, hälften av dem har varit registrerade i 20 år eller mer. Och hälften av skulderna bland 65-plussare består av räntor och avgifter. Det är en gäldenisering, att man, man accepterar... Alltså jag ska inte säga acceptera, Man accepterar aldrig att leva i ekonomiskt och socialt utanförskap men man tvingas ju att leva i den här gäldeniserade processen. Vi vet också att när du tvingas gå till de här företag som har högre räntor och avgifter en av 40 som lånar av konsumentkreditinstitut eh, hamnar hos Kronofogden. Medan om man går till storbankerna, Swedbank, Nordea, eh, Danske Bank och de som gör ordentliga kreditprövningar, där är det en av tusen som hamnar hos Kronofogden. Och sen ser Socialstyrelsen att det är fem gånger högre risk för suicid vid ekonomisk utsatthet. Och det är inte bara Socialstyrelsen som ser, det finns hur mycket forskning som helst på detta. Att överskuldsättning, Ekonomisk utanförskap är väldigt förknippat med, med hälsoproblem. Ja, och vad säger vad våra prognoser på Kronofogden? Vi har precis lämnat 2023, så vi befinner oss här någonstans. Och som ni ser, 2024 kommer bli tuffare än 2023. Vi misstänker, och vi tror att 2024 kommer pika. för för vi har eftersläpning hos oss. Så Även om Riksbanken sänker räntan nu så har vi eftersläpning i registrering. för att det är väldigt många på rull in till oss från inkasso, de som har spenderat besparingarna de som, inte har, de som ligger efter med sina räkningar, med mera. Med mera. Så vi har ju alltid en liten eftersläpning in till oss. Så vår prognos är att 2024 kommer pika, sen kommer det bli ljus i tunnel. Men även när det blir ljus i tunnel tyvärr så misstänker vi att vi kommer inte komma till de här nivåerna som vi hade 2021-2022 20, 20, utan att det kommer ju ligga ganska högt upp i några år till. Men med, det är som med alla prognoser som ni vet, det är liksom eh, man, det kan slå om att någon, något land attackerar något land och sen slås hela prognosen. Så tack för att ni lyssnade. Jag stannar här. Är ni intresserade av avhandlingen som handlar om utrikes så finns det på Lunds universitet. Den är gratis i pdf-form och vill ni så är ni alltid hjärtligt välkomna att kontakta mig diskutera statistik, diskutera analyser så hjälps vi åt. Meningen är att vi när vi träffas ska minska ruta fyra, att folk hamnar i socialt utanförskap för det, det är det som är det viktigaste. Tack så mycket. Tusen tack för det. Vi kör vidare med en gång tycker jag. Välkommen upp Arturo. Här har här. du en sån här klicker också. Ja, underbart. Tack ja. så mycket. Ja, vi har haft hög inflation och stigande bolåneräntor som har grävt djupa hål i hushållens plånböcker. Sällan eller aldrig har så många påverkats så mycket på så kort tid. Det är tufft för många. Som privatekonom så jobbar jag och mina kollegor med att titta på hur det ser ut bland hushållen. Och det är viktigt eftersom halva tillväxten och halva BNP beror på den privata konsumtionen. Så vill man ha koll på hur samhällsekonomin utvecklas och mår, ja då är det bra att studera då privatekonomin, alltså hushållens ekonomi. Och jag kommer nu under 20 minuter prata lite grann om då hur det ser ut. Och det är framförallt tre saker som påverkar hushållens ekonomi. Det är tillväxten, eller konjunkturen som det står här. Det är naturligtvis regeringens finanspolitik och det är också naturligtvis Riksbankens penningpolitik. Och vi vet ju att Riksbankens inflationsmål är att hålla ner inflationen stabilt runt 2 procent över tid. Och inriktningen har varit att strama åt och se till att minska efterfrågan i ekonomin för att dämpa inflationstrycket. Och för att inte motverka Riksbankens penningpolitik så har då finanspolitiken varit då väldigt stram. Man hade kunnat stimulera och sänkt skatterna mer eller ökat bidragen för vissa grupper ännu mer. Men av rädsla för att spä på inflationen då som har hållit igen. Nu har man inför vårbudgeten aviserat att man kanske ska spä på lite grann eftersom vi ser tydligt nu att inflationen är på väg ner. Och vi och många andra med oss tror att inflationstrycket och inflationstakten kommer ligga någonstans runt inflationsmålet, runt 2 procent ungefär vid årets slut. Vi är också en av dem som tror att man redan i maj från Riksbankens sida kommer att sänka då styrräntan med 25 punkter från dagens 4 till 3,75. Och därefter så följer ungefär 4 räntesänkningar till så att vi ligger någonstans runt 2,75 vid årets slut. Och i takt då med en lägre styrränta så förväntar vi oss, och många inte minst hushållen som är högt skuldsatta, att räntor som till exempel bolåneräntor följer efter. Och då minskar trycket för många hushåll, inte minst med tanke på att många är högt skuldsatta. Ordet inflation kanske har varit ett av de vanligaste orden i media det senaste året. Och vi mäter ju den allmänna prisutvecklingen. Genom att helt enkelt se hur konsumerar hushållen Och så replikerar man det här då och skapar en korg som återspeglar den här konsumtionen. Och då kan vi se av den här bilden, som är en bild på KPI, alltså konsumentvis index. som är den här korgen av varor och tjänster som vi här inne i rummet då konsumerar. Och då kan vi se att hushållen i genomsnitt lägger 23 procent på boende, 13 procent på livsmedel och 13 procent på transporter, för att nämna några exempel. Och tittar man tillbaka de senaste två åren med den höga inflationen så kan vi konstatera just att de posterna som är de största utgifterna för hushållen är också de tjänster och varor som har stigit allra mest i pris. Så det är inte så konstigt då att hushållen har haft det väldigt tufft. Inte alla, men många. Och Just de här tre områdena är kanske de områdena som syns mest i media. också som man bevakar då, Vad händer på bostadsmarknaden? I morgon ska jag till TV4 Nyhetsmorgon och prata just om bostadsmarknaden. Vi har ju sett på senare tid bostadsmarknaden. ju att Bostadspriserna börjar stiga, inte minst för bostadsrätter. Hur ska jag tänka då som konsument? och Vad betyder det här för mig? Livsmedelspriserna. Vi hörde om tidigare. Vi tidigare. har något som heter Swedbanks matkasse två gånger om året. Så vi har ett samarbete med Matpriskollen.se där vi två gånger om året tittar på vad som hänt med matkassen för olika hushåll. Vi har ett antal typhushåll som vi följer sedan 70-talet på Swedbank. Och vi har då tagit fram en matkasse för ensamstående med barn eller kärnfamiljen med två vuxna, två barn i villa för att ta ett exempel till. Så att vi har ett antal typhushåll och för hushållen så har livsmedelspriserna stigit då med i snitt 23 procent de senaste två åren och bostadspriserna har ju kanske fördubblats, tredubblats för vissa. Så det är tufft då för många hushåll. Och även transportkostnaderna har ju stigit för många. För inte så länge sedan så fick jag en fråga från SVT där de ville att jag skulle visa då hur hur har det här slagit för hushållen? Den här räntan och höga inflationen. Och så gjorde jag ett typexempel då med två vuxna, två barn i bostadsrätt. Som, har ett lån då på 2, eller som hade då ett lån på 2,95 miljoner i januari 2022. Månadsavgiften då 5 och, 3 och en förening som ni ser här med relativt låg skuldsättning. 4 500 kronor per kvadrat i nyproduktion är det inte ovanligt att skulden är någonstans, runt 12 000 000, någonstans mellan 12 000 och 14 000 kronor per kvadratmeter boyta. Så det här är alltså en förening med relativt låg skuldsättning. Och i januari 2022 så hade man efter att boendet och nödvändiga levnadskostnader var betalda så hade man 13 000 kronor kvar till annan konsumtion. Alltså gå på bio, åka utomlands, till sparande, till frissan, till Espresso House. Det kanske man inte får säga här. jag har reklam för Starbucks och allt vad det nu heter. Då. Så det, finns, det fanns en hel del pengar kvar till annan konsumtion som inte var boende och absolut nödvändigt. 13 000. Hur såg det ut då två år senare i januari 2024? 4 000 kronor kvar. Det är en skillnad på 9 000 kronor i månaden. Stor förändring. Men bara för att vi ska få lite perspektiv då på hur hushållen mår, då, så ska jag bara nämna en sak då kring det här med bostadsmarknaden. Vi har en dysfunktionell bostadsmarknad och jag jobbar mycket med frågor kring bostadsmarknaden och hushållens möjligheter att köpa en bostad. Och vi har något som heter Swedbank Boindex som vi släpper varje kvartal. Där vi följer då många kommuner runt om i landet och tittar då på vilka möjligheter har man att köpa en bostad. Och det vi gör är att vi tittar då utifrån ett antal olika typhushåll. Allt från två vuxna med barn respektive utan barn i både villa och bostadsrätt. Två vuxna med barn som då förväntas köpa en bostad just det kvartalet som vi tittar på. Vi tittar på medianinkomsten, skatten i kommunen och en massa levnadskostnader just i den kommunen. Och så ställer vi oss frågan, hur stor andel av disponibel inkomst, det vill säga inkomst efter skatt och bidrag, behöver gå åt till boendutgifter om man köper en bostad under det här kvartalet i den här kommunen? Karlstad, Sundsvall, Stockholm eller var det nu är någonstans. Och det här gör vi då även för andra typer typhushåll. Unga förstagångsköpare ensamstående med barn och så vidare. Och då kan man konstatera att möjligheten att köpa en bostad i Sverige beror på två saker. Var i landet du bor och om du är sambo eller inte. Två ytterligheter. Låt med tanken att du är sambo, inga barn, och ska köpa en bostadsrätt i Västervik eller Borlänge. Ja, då räcker det med att lägga kanske 21-22 procent av disponibel inkomst på bondutgifter om man köper en bostad idag. Så tar vi den andra ytterligheten. Lägg med tanken att du är ensamstående. Eftersom två av tre som är ensamstående med barn är kvinnor och kvinnor i allmänhet tjänar lite mindre än män. Lägg med tanken att du är ensamstående med barn och ska köpa en bostadsrätt i Stockholm eller Göteborg. Då behöver du idag lägga 65-70% av disponibel inkomst på boendutgifter om du skulle köpa en bostad idag. Det går ju inte. Så det är väldigt, väldigt tufft. Och tuffast är det då för ensamstående med barn i storstäder. Så återigen, möjligheten att köpa en bostad beror framförallt på två saker. Var i landet du bor och om du är sambo eller inte. Och här ser vi då den första siffran, det är själva boindexet, småhus 93. 93 betyder just att du lägger 32 procent av disponibel inkomst på bonutgifter. Och snittet för riket om man är ensamstående med barn är alltså ett boindex på 60 vilket innebär att man behöver lägga halva inkomsten Efterskatt på boendutgifter om man då köper en bostadsrätt. Här ser vi matkassen hur den har gått upp. 22,3 står det där. Och idag så vet jag att det är då eh, 23 procent som livsmedelspriserna stigit i genomsnitt. Och ni ser också här vilka varukategorier som har gått upp allra mest för. Så det är tufft att vara småbarnsförälder till exempel blöjor och barnmat och annat har gått upp mycket, mycket. Och just de här saker som mejeriprodukter har gått upp också väldigt mycket. En annan sak också, som privatekonom så är min uppgift också är lite tips och råd till hushållen. Och det kan ju försäkra om att det går att spara väldigt mycket pengar på livsmedel om man är lite till om sig och kring sig. Och jag vet ju själv som uppväxt med spanska föräldrar och varje sommar så bodde jag tillsammans med farfar och farmor och då var jag alltid med farmor när hon skulle gå och handla. Och det tog ju evigheter för hon skulle ju precis bråka och förhandla om precis allt. Det kunde vara tre tomater, det kunde vara en pain eller baguette. Hon var verkligen duktig på, duktig på att förhandla och tyckte hon det var för dyrt, ja då köpte hon någonting annat. Så tipset och rådet, det ser ni här då, då, att utnyttja det här med att handla efter säsong. En purjolök kan vara dubbelt så dyr vissa perioder, eller hälften så billig i andra perioder. Utnyttja också alla lågprisalternativ. Nästan alla större kedjor har lågprisalternativ, och de är mellan 10 och 50 procent lägre i pris. Är man ålderspensionär till exempel så är det många som har rabatter vissa dagar i veckan. Utnyttja allt det här. Och då kan man lågt räknat minska sina livsmedelskostnader med mellan 20 och 30 procent. Saken är bara den att är man garantipensionär eller arbetslös då gör man redan det här. De hade inte överlevt annars. Men de flesta människor som sitter i det här rummet till exempel har de här marginalerna. Vi är inte så noga med de här sakerna. Fundera också på var man handlar. Men jag ska inte göra några reklam för vilka som är billigast. Men eh, man kan tjäna mycket pengar också på att fundera på om man ska köpa mjölken eh, på, på bensinmacken. Eller formbrödet på bensinmacken eller om man ska göra det på en stor kedja. Räntan här som jag berättade om tidigare då, högst upp där, här, 2,75 eh, i slutet på året. Och det är en väsentlig, eh, väsentligt lägre nivå än vad vi har idag på 4 procent. Så det är en stor skillnad. Lite kort också kring hushållens köpkraft som har fallit väldigt mycket. Och vad jag gjorde här vid årsskiftet var ett litet utspel jag tittade då på de 30 vanligaste yrkena i Sverige. Och den vanligaste yrkeskategorin i Sverige det är undersköterskor som jobbar inom hemtjänst, hemsjukvård och äldreboende. Vi har ungefär 130 000 som jobbar som undersköterskor. Och här tittar vi då på en prognostiserad löneökning. Vi tittar också på vilken skatt som man hade 2023. Och regeringen, nuvarande regeringen då, aviserade ju redan i höstbudgeten att man ville satsa på skattesänkningar för låg och medelinkomsttagare. Vad betyder det? Ja, man höjer då jobbskattavdraget och grundavdraget och det betyder då för en undersköterska att man får då 382 kronor mer. Det ser ni allra högst upp till höger där. Och här ser ni då exemplet då för fler yrkesgrupper. Så här tittar vi på vilken effekt får den nya skatten får, givet då olika yrken. Så att det är ungefär 400 kronor mer i plånboken, tack vare då lägre inkomstskatt för väldigt många yrkesgrupper. Det vi också tittar på, det är naturligtvis inflationen. Effekten då. För att det är klart att du får mer pengar i plånboken, men vi har också en inflation. Vad betyder det här nettosätt då? då inklusive en löneökning. Och det ser ni där då, då. Så inklusive då en löneökning och inflationen. Vad blir det i slutändan? Och det ser vi här då. då. Också 365 kronor för undersköterskan. Eller 316 för vårdbeträden För att ta två exempel. Men inflationen den slår olika. Och beroende på hur familjen ser ut så konsumerar vi olika. Har man inga småbarn, då behöver man inte köpa några någon barnmat till exempel, eller blöjor till barnen. Och då slipper man den typen av utgifter. Och beroende på hur inflationen är på den typen av varor, ja, så slår det ju olika. Och tittar man då för olika typhushåll, när man tar hänsyn till hur utgifterna ser ut, vad innebär det då? Ja, då kan vi konstatera då att i år, 2024, så är prognosen att barnfamiljer i villa kommer att tappa 1500 kronor i månaden i köpkraft. Medan övriga grupper då klarar sig oförändrat, eller kanske något bättre. Ett undantag till är ju de arbetslösa. Nu pratas det om att man ska höja ersättningen för de arbetslösa de första hundra dagarna. Men det återstår att se hur det blir med den saken. Men det är tufft för arbetslösa och tvåbarnsfamiljer i villa. Och just att det är tufft för folk i villa, det är ju för att många har ju haft en väldigt låg ränta. Man kanske har lånat till en och en halv procent i ränta. Och även om man förväntar sig att räntan ska ner nu, och på senare tid har gått ner något också, så är det så att många ska ju omförhandla sina lån nu. Det är ju villkorsändring, dags för villkorsändring för många. Och då kanske man behöver låna till 3,5 procent, från att ha haft en ränta som man kanske lägger på 1,5 procent. Så för många kommer det innebära en högre räntekostnad i år. Även om styrräntan och bankerna sänker räntorna. För att det är en högre nivå just nu. Betydligt högre än för två år sedan. Sammanfattningsvis, hur ser det ut då? Ja, om jag skulle stå här framme och ställa upp alla hushåll i Sverige, från de som har sämst ekonomi till de som har bäst ekonomi. Så skulle vi konstatera att den... Alltså det är en femtedel av hushållen som lever med små eller inga marginaler. Så vart femte hushåll, 20 procent av hushållen, de lever med små eller inga marginaler. Vilka är det? Ja, det är arbetslösa, det är studenter, garantipensionärer. De som lever på sjuk och aktivitetsersättning och ensamstående med barn. Och som jag nämnde tidigare, två av tre som är ensamstående med barn på heltid är kvinnor. Det är vanliga grupper bland de här 20 procenten, alltså en femtedel av hushållen, som lever med små eller inga marginaler. Men de här grupperna de har alltid levt med små eller inga marginaler. Så det är ingen större förändring för dem. Alltså de här senaste två åren med hög inflation och stigande bolåneräntor, har inte förändrat situationen nämnvärt för den här femtedelen. Om ni frågar en garantipensionär när de var på semester senast, eller någon som lever på sjuka eller den här ensamstående manman -man med två eller tre barn, när de var på semester senast. Ja då kan ju de förmodligen inte ens minnas när de var på semester senast. De har alltid haft det tufft. Sen har vi de här 10-15 procenten den andra ytterligheten, med de högsta inkomsterna, som lever på som om ingenting har hänt. Ja, de lever ju på. Det är inga problem för dem. Visst, de påverkas lite grann, men inte särskilt mycket. De kan leva på som ingenting har hänt. Och det är klart, nu på senare tid så har vi sett också att börsen har gått upp. Och de med goda inkomster, oftast goda stora tillgångar, Och de har ju naturligtvis gynnats av den senaste tidens börsuppgångar. Och kommer gynnas väldigt mycket den dagen när räntan verkligen börjar gå ner. De som har fått ställa om och de som har påverkats väldigt mycket de senaste två åren. Det är den stora breda medelklassen. De flesta av oss. 60-65 procent av hushållen. Och framförallt eh, småbarnsföräldrar mellan 30 och 40 som bor i storstäder. Varför då? Ja, är man mellan 30 och 40 så kanske man inte har hunnit göra någon längre eller större bostadskarriär. Eftersom det är en barnfamilj så behöver man bo lite större. Och bor man dessutom i en storstad som Stockholm Göteborg, ja då är det dyra eller höga bostadspriser. Då har man också en hög skuldsättning, både i relation till inkomstens storlek och bostadens värde. Alltså man har hög belåningsgrad och en hög skuldsättning i kronor, även i relation till inkomsten. Det är ju de som har påverkats. Det är de som i det här exemplet som jag visade tidigare, som har tappat 9000 kronor i månaden i köpkraft. Då blir det inget Espresso house. då blir det inget Starbucks. Då blir det inte frissan var sjätte vecka och så vidare. Det blir att dra åt svångremmen ordentligt. Men som sagt, det är inte alla som har det tufft. Fyra av fem lever med goda eller mycket goda marginaler. Och ju äldre man är, desto bättre ekonomi brukar man ha. Det finns undantag. Och precis som vi hörde David prata om, den snabbast växande gruppen hos Kronofogden idag är kvinnor 65 plus. Och återigen, jag som är uppväxt med en ensamstående mamma med tre barn. Jag vet precis hur det är när varenda spänn räknas. Och för mig så är det naturligtvis väldigt beklagligt. För min mamma hon jobbade heltid trots att hon var handikappad fysiskt ganska gravt. Ingen har jobbat hårdare än min mamma. Hon gick tyvärr bort för tidigt i cancer. Men jag tycker det är skandal att vi som pensionärer efter ett helt yrkesliv. Många dessutom jobbat heltid och slitit. Ofta inom offentlig sektor då, Ska behöva hamna i den här typen av situation. Det är för mig inte kul. Tipset och rådet till alla, det är att se till att man har en budget naturligtvis. Och att den här budgeten, för att slippa den här ekonomiska utsattheten som har pratar om. För att här till vänster så ser ni någon form av idealsituation. Jag tycker att alla hushåll ska eftersträva att inte lägga mer än halva inkomsten, alltså disponibla inkomsten, på boende och andra nödvändiga levnadskostnader. För gör man det, och då tittar vi till höger här på den högra cirkeln. Så här såg det ut för många hushåll då för två år sedan. Då kanske man la 35% av disponibel inkomst på bonutgifter och 40% på andra nödvändiga levnadskostnader. Och kunde bara spara då 10% av inkomsten. Och 20% gick till övrig konsumtion. Om man har den här ekonomin och drabbas av en inflation på 10% och en bolåneränta som tredubblas. Ja, då får man ju skippa sparandet helt och halvera den övriga konsumtionen. Det vill säga, det blir inte en frissa att gå till frissan vart sjätte vecka, kanske to var tolfte vecka. Man kan inte åka till både Åre och Mallorca. kanske får skippa båda resorna, eller åtminstone en av resorna. Och det här kan man tycka är lyxproblem för vissa, och det kan man väl tycka. Men det är en omställning som inte duger, och som kan vara mer eller mindre möjlig, eller svår då, beroende på hur familjesituationen ser ut. Det är framförallt ingen rolig upplevelse. Och det här också på väldigt kort tid. Att helt plötsligt bli tagen på sängen, att nu måste vi förändra vårt sätt att konsumera på ett väldigt stort eller märkbart sätt. Det är klart att det är tufft. Och ovanpå det här, då var vi touchade det där lite grann tidigare, en otroligt stor osäkerhet. Jag började min karriär för snart 40 år sedan som börsmäklare, var det i 20 år. Sedan var jag chef för kapitalförvaltning. Eller kapitalförvaltningen på en annan bank. Och sällan eller aldrig har jag varit med om att det är så många osäkerhetsfaktorer och så stora och viktiga saker som händer just nu. Inte bara med kriget i Ukraina som är fruktansvärt och som ligger närmare än vad vi tror. Spridningseffekterna ska vi inte underskatta. Alltså risken för spridningseffekter ska vi inte underskatta. Jag förstår varför många politiker byter fot helt plötsligt från att inte behöva vara med i Nato till att vi behöver gå med i Nato så fort som möjligt. Jag förstår det. Eh, saken blev ju inte bättre av konflikten då mellan Israel och Hamas. Eh, tonläget mellan Kina och Taiwan känns också väldigt oroväckande. Och som sagt, vi har ett år som jag kallar för supervalåret här. Eh, och då kan ni se här, USA, EU, Storbritannien och Indien. Alltså Fyra miljarder invånare på jorden ska gå till valurnorna. Det motsvarar 60 procent av den globala BNP. Mycket kan hända. Och det är klart, alla prognoser är förenade med osäkerhet. Valutgångar är också förenade med osäkerhet. Om Trump skulle bli omvald till exempel, vilka effekter kommer det få för Nato? Hur kommer det påverka också stödet till Ukraina? Och protektionistiskt också. Allt fler länder nu tar hem, av geopolitiska skäl, en hel del av produktionen. Man vill inte vara beroende av Putin till exempel, och hans gas eller hans gödningsmedel. Av miljöskäl så vill också många nu ta hem sin produktion. Vi har satt för lågt pris på miljön, eller på miljöförstöringen. Vi har också satt för lågt pris på energi och transporter. Det har lönats att skicka en purjolök för andra sidan jordklotet till oss. Ska vi ta hand om vår miljö? Ska vi vara lite mer konservativa med hur vi använder naturresurserna? så kanske vi ska ha lite mer närproducerat. Och det är klart med högre miljökrav och högre arbetsrättsliga krav ja, så kommer naturligtvis livsmedelsproduktionen att öka här i Sverige eftersom lantbrukarna i Sverige förhoppningsvis då har bättre villkor än i många andra länder och vi har högre miljökrav. Så det finns en risk att det kan bli jobbigt. Och som sagt, vi ska inte underskatta det stora inslaget av osäkerhet. Och som sagt, det bästa man kan göra är naturligtvis Göra en budget, se till att man får koll på sin ekonomi. Lära sig att vi behöver marginaler. Man kan inte hålla på att leva från hand till mun. Och till skillnad från många andra länder så är det inte så att det saknas resurser här. De allra, allra flesta hushållen har pengar. Frågan det bara hur man använder de här pengarna. Sen finns det en grupp, som Davo var inne på, där det helt enkelt är så att man är arbetslös och har inga pengar. Eller du är ensamstående med tre barn och får inte jobba heltid. Det går inte, eller din arbetsgivare har inte den möjligheten att kunna erbjuda dig det. Så du får leva på deltidsarbete, låg lön. Men som sagt, det är undantagen. För de allra, allra flesta hushållen i Sverige så finns det goda marginaler. Ytterst få skulle behöva hamna hos Kronofogden. Återigen, jag är uppväxt med en ensamstående mamma med tre barn. och Hon lärde mig tidigt, och även mina två syskon tre saker som jag skulle vilja att vi lär alla barn och barnbarn. Ett, att man spar först och konsumerar sen. Inte som det väldigt ofta är idag, och då var vi inne på det också, med det här med att man handlar på nätet. det är oftast så att man tar en kredit. Det blir en faktura eller det blir delbetalningar och så blir det helt plötsligt en dyr kredit som man inte kanske förstod som konsument. Så gör som mamma sa, man spar först och konsumerar sen. Undviker att låna till konsumtion. Och om man lånar, se till att amortera. Och jag har all respekt för att man behöver låna pengar för att köpa hus eller bostadsrätt. Jag har all förståelse och respekt för att man kanske behöver låna pengar till en bil och sådana saker. Men då följer man en annan regel som min mamma lärde mig. Det är att amortera i minst samma takt som värdeminskningen på det du köper. Så köper du en bil, se till att amortera så att skulden är borta efter 5-6 år. Idag är det många som kanske bor i ett hus och som ska göra massa tilläggsinvesteringar till huset. Men man bakar in det i bolånet och kanske amorterar ingenting eller kanske på 100 år eller 50 år. Alltså 1 procent eller 2 bara. Trots att den här altanen kanske behöver renoveras efter 20 år. Eller hängrenna behöver bytas ut efter ytterligare 20 år. Det måste man ha en annan amorteringstakt på. Lär man sig de här enkla reglerna, ja då är vägen till en sund och hållbar ekonomi både enklare och kortare än vad många tror. Tack för mig. Ja, vi kommer upp igen. Ja. Sätt er, så ska vi prata lite mer. Och På slutet kommer ni också få ställa lite frågor. om ni vill det. Ja, du vill Då ser klockan. så okay. ni inte Jag pratar för i länge. Är din mikrofon igång också? Snart, så alla hörs. Jo. Men jag tänker ändå att jag vill eh, börja med det här som du var inne på mm. med räntor och med ökade bostadskostnader och för hushållen. Alltså, det har ju pratats väldigt mycket om i media att, eh, Eller huruvida bankerna har ett ansvar mm. också i det här. För alla storbanker har gjort jättestora vinster ja, det senaste året oh. medan hushållens utgifter har ökat jättemycket. Ja. Vad har bankerna för ansvar i den här kostnadsökningen? Mm. Jag tycker att Davor visar det där på ett bättre sätt än vad jag någonsin kunnat göra själv. Bankerna tjänar mycket pengar, det kan ingen förneka. Och anledningen till att bankerna tjänar väldigt mycket pengar just nu är att det är ett högt räntenetto, alltså skillnaden mellan in och utlåningsränta. Och tittar man till på själva bolåneräntorna som hushållen betalar idag, så är marginalerna för bankerna när det gäller just bolåneutgivning, eller bolånen relativt låga. Skälet till att många banker tjänar pengar, det är just skillnaden mellan vad man får som kund i inlåningsränta och utlåningsränta. Och som konsument ska man alltid vara prismedveten och konkurrensutsätta sin bank. Och naturligtvis titta då på vilka tjänster får jag och vad får jag betala för det här? Och naturligtvis oberoende om man köper livsmedel eller en bostad eller köper banktjänster, ska man alltid som konsument vara prismedveten. Och är man det, då kan man ju naturligtvis få prisvärda tjänster. Men då gäller det att man som konsument är prismedveten och aktiv och, och titta naturligtvis vad, vilka erbjudanden finns det för fonder, för bolån eller allt vad det nu kan vara för någonting. Och Tycker du att bankerna hade kunnat göra någonting annorlunda nu när man ser så här i efterhand att eh, vinsterna blev så höga och det har varit så tufft för hushållen? Ja, att, att bankerna tjänar mycket pengar det är för att hushållen har lånat väldigt mycket. Det är inte att bankerna i första hand höjer sina bolånemarginaler till exempel, eller sina fondpriser, alltså fondavgifter, för de har inte höjts. Utan det är att hushållen har lånat väldigt mycket. Och så finns det en annan grej när det sitter folk här. Det är bra att jag får säga det till, rakt till ögonen på folk här. Ett stort problem som utmärker oss svenskar i allmänhet, när vi pratar om svenskar, det är att vi, är rätt, vi har en fables för att skuldsätta oss väldigt mycket. Och också köra väldigt höga andel rörlig ränta. Så här, svenskarna är de mest räntekänsliga hushållen i hela OECD. Det är inte bankernas fel. Det är framförallt bostadsmarknadens fel. Vi har byggt för lite under alldeles för lång tid. Och det gör att vi har haft en bostadsbrist. Det har trissat upp priserna. Och priserna trissas upp ännu mer eftersom räntan då har sänkts. Och då blir det ännu högre bostadspriser. Och då måste man, eftersom alla behöver tak över huvudet, ta ännu mer lån. Och då har vi banker, ofta med mycket kritik då, beviljat en massa lån, men också sagt nej. Jag har varit med om att man fått nästan oftare kritik för att vi säger nej. Att det är bankernas fel att hushållen inte har råd att köpa en bostad. Det är det inte. de höga bostadsprisernas fel. Och nu kommer nästa grej. Lek med tanken att ni ska låna en miljon av mig. Ni ska köpa en bostad. Och så säger jag så här till er. Ja men, du kan få låna en miljon, räntan är 4%. Vill du amortera på 40 år eller 50 år? Vad tror ni folk i allmänhet väljer att göra då? Mm. 50 år? Helst inte alls, det är riktigt. Helst inte alls. Men 50 år. Om man väljer att amortera på 40 år istället för 50 år, då minskar den totala kreditkostnaden med 200 000. Den totala kreditkostnaden, det var ni totalt sett har betalat till banken när lånet är avbetalat. Så väljer man att amortera på 40 år och inte 50 år, då minskar man den totala kreditkostnaden med 200 000. Är det mycket eller lite om du lånar en miljon? Vad tycker du? Om du lånar en miljon kan minska din totala kreditkostnad med 200 000. det är väl väldigt mycket. Precis. Så varför amorterar inte svenskarna på 40 år istället för 50 år? Varför tjatar man om att försöka komma undan amortering överhuvudtaget? Det. För vem är, det som betalar räntan? vem är det som betalar räntan? Kunderna. Till vem betalar man? Till banken. 40 år i det här fallet. Så år... År 41 så ligger, jag då, så ligger du och betalar 000, 3 700 spänn i månaden, jag har ingenting. Det är då jag åker till Mallorca. 3 700 spänn i månaden, det är inte att förakta. Ni får fortsätta diskutera sen. Men om vi går tillbaka till det här med eh, lånen som du pratade om innan, alltså lånen som inte har någon säkerhet och där räntan ofta är högre och så där. Eh, jag läste om dagen i tidningen att Många föräldrar har tvingats låna eller ta sådana snabblån eller sms-lån eller vad det nu kallas nu för tiden för att köpa mat till sina barn. Är inte det bra då att folk har möjlighet att och, och låna pengar för att täcka sina kostnader nu när de har gått upp så himla mycket? Ja, alltså går det så långt att barnen inte har mat så naturligtvis så vilken förälder som helst skulle göra det. Men där måste man börja tänka långt innan. Eh, man ska komma in i den här situationen, Att förebygga att hamna i den här situationen. Men att det finns möjlighet att man lånar. Absolut, jag är inte emot krediter. Krediterna driver samhället framåt. Men du ska kunna betala de här krediterna när det är dags att betala. Så förmodligen, hade inte jag haft pengar för mat så hade jag också tagit lån för att äta. Men jag hade inte tagit lån för att åka till Thailand. 64 månaders avbetalningsplan. Jag är tillbaka till Sverige, i Sverige, och så är det 63 månader kvar som tickar. Mm. Sen vill jag bara reda ut det med hur det funkar. Man pratar ju så mycket om att svenskarna och så himla... Vi har väldigt stora lån per person i Sverige om man jämför med ja. EU. Vi är på mm. tredje plats eller någonting. Mm. Men är det alltid så att det följs åt, vår skuldsättning och hur många som sedan hamnar hos Kronofogden? Finns det liksom ett samband mellan de två? Eller? Ja, alltså ju större skulder, desto mer känsliga... Ju, ju, ju mer skuldsatta vi är, desto mer känsliga vi är för de här förändringarna i samhället. Och Händer det någonting nu, som det hänt väldigt många grejer på kort tid, inflation, pandemin, elpriser, krig i Ukraina, krig med Hamas och Israel, allt sånt som har påverkat. Och har du då ju högre, ju högre skuldsättning, desto är det fler som riskerar att hamna hos och Vi hade ju 90-talskrisen, fler hamnade hos kronofonen. 2008-krisen, fler hamnade hos kronofonen. Det finns ett annat problem också, som jag var inne på. Halva tillväxten och halva BNP beror på den privata konsumtionen. Om man då har lånat väldigt mycket, vilket vi har gjort i Sverige då, så har en hög skuldsättning, vi vill också ha en väldigt hög andel rörlig ränta. Och det kan jag förstå, eftersom rörlig ränta över tid är billigare än fast ränta. Men om du då inte amorterar, då blir du extremt räntekänslig. Då räcker det med en liten ränteuppgång för att det ska bli en stor effekt på bondutgifterna. Och det är klart, om du då får en stor ränteuppgång, då blir det en gigantisk effekt på boendekostnaderna. Så inte nog med att det blir en stor effekt på din privatekonomi, det påverkar hela samhällsekonomin. Eftersom 9000 kronor försvinner då i möjlig annan konsumtion. Och det påverkar då frisören, det påverkar taxiföretaget, det påverkar då restauranger, detaljhandel, sällanköpshandeln och så vidare. Mm. Så hela samhällsekonomin påverkas av att hushållen är väldigt högskuldsatta Och om man då inte amorterar, för det är en sak att jag är ung och måste köpa ett hus, behöver belåna mig till 85 procent, få huset överhuvudtaget, och jag är ung och kanske inte har hunnit skrapa ihop en kontantinsats till mer än 15 procent. Då är det otroligt viktigt att jag ser till att få ner min belåningsgrad så att den är hanterad. Så har du en skuldsättning som är mer än tre gånger din årsinkomst eller en belåningsgrad över 70 procent, då tycker jag att man ska prioritera amortering. För sin egen skuld. Men du, du pratar mycket om eh, individens ansvar att ta koll på sin ekonomi mm. och, och så. Jag tänker om vi, om vi fortsätter prata om det, men om vi istället pratar om eh, snabba lån och att handla på kredit mm. och sånt där. Jag upplever att det är extremt lätt idag att eh, köpa saker på kredit. Att man kan med ett klick i sin telefon så kan man få ett sånt kreditkort som man kan börja handla med fem minuter senare. Och så kan man. Det är så himla enkelt då också, tänka att bli skuldsatt. Men, eh, är det här individens ansvar eller finns det liksom något större problem i samhället med det här? Alltså det finns ju, Vi som jobbar med de här frågorna vi bombas ju av reklam. Det du går ut på sociala medier så får jag reklam. Vill du låna 300 000? Det gör ingenting om du har betalningsanmärkning. Du kan ha upp till nio betalningsanmärkningar så kan du låna från oss. Vad är skillnaden om du har en eller 150 betalningsanmärkningar? Det, är liksom, det ser ju att du ska inte ha den här krediten men ändå så bombas vi med det. Och nu finns det förslag som är lämnat till regeringen att man ska ju införa hårdare krav på, på kreditprövning, alltså när man ska ge kredit, då ska det bli bättre kreditprövningar. Som, vi så, som jag sa innan, en av 40 som lånar av de här kredit hamnar hos Kronofogden, medan om man lånar från Swedbank eller Nordea eller de här stora bankerna så är det en av tusen som hamnar. Så där vill man där har man flaggat för att här behövs det bättre kreditprövningar, hårdare regler, det får inte kosta, nu kan inte siffrorna i huvudet, men det får inte kosta x visst antal kronor att du ska låna från, från, för att få kredit. För att vissa företag är så fula att de säger att du får ju den här räntan på 7 procent och så lägger de på en massa avgifter istället. Utan nu har man sagt också att nej, det får inte kosta mer än det. Och sen funderar man på att sänka maxräntan till 20 procent från 40 procent till 20. Mm, så idag kan du ju, det är jättebra att du tar upp det Adavo, för idag så har vi ju en, en takränteregel som säger 40 procent på styrränta, så det är 44 procent som mest. Då, då. Men vad de här innovativa kreditföretagen gör då, det är att de hittar på en massa avgifter. Mm, mm. Så som konsument ska man ju alltid fråga, vad är den effektiva räntan? För då lägger man in alla avgifter. Och <coughs> i Finland har vi ett tak på 30 procent tror jag, va? Mm. Så att det är klart att man kan stramma åt. Vad säger en sak. Jag tycker det är jättebra att man gör de här sakerna. Och det borde man gjort för länge sedan. Samtidigt så ska vi inte glömma bort då. Att de här människorna som tar. Man kan ju tycka varför går de inte till storbankerna då. Som har mycket. Finansmissionen gjorde en undersökning som visar att räntorna i genomsnitt var hälften så höga. Som hos de här kreditföretagen. Saken är ju den att de kunderna som tar de här krediterna. De får ju nej av oss storbanker. Det är därför de går dit. Så att det är inte så här att om hushållen var dumma. De var smarta. De skulle kunna halvera sina räntekostnader om de gick till storbankerna. Så enkelt är det inte. De här människorna är desperata. De får inga lån av storbankerna för de har den här kreditprövningen mm. som gör att vi hamnar på en på tusen då mm. hos dig. Mm. Och istället så går man till de här andra som inte är lika hårda. och Då är det en 40 hos dig som hamnar oss till slut. Mm. Du nämnde ju också det här lite kort förutom om att om man, om man väl hamnar hos Kronofogden att ens, ens eh, skuld kan öka väldigt mycket när man väl kommer dit för att det blir massa extra avgifter och man kanske måste låna eh, mm. från andra håll eller så. Eh, finns det något som skulle kunna ändras där? Ja, det är en bra fråga. Det är så <laughs> många saker som påverkar, som påverkar om man hamnar på Kronofogden eller inte. Men det, till exempel, vi flaggar ju för att man alltid ska försöka stoppa första skulden. Just för att inte få betalningsanmärkning, inte räntor, avgifter, löneutmätning. Man ska alltid kontakta den man är skyldig pengar till. Fråga, är det en mobilräkning på 300 kronor kan du lägga det på nästkommande faktura. Prata med familjen, prata med vänner, prata med budget och Men jag förstår din fråga, du menar alltså strukturella förändringar. Det finns ju i Finland återigen, Finland är alltid lite för oss i, i, när det gäller de här sakerna. Det finns något som heter saneringslån som staten står bakom och någon form av det vi borde diskutera om det finns, att vi, att vi tittar på helheten och sanerar den här första, det får inte vara hur många skulder som helst, men att, att vi sanerar så att du inte hamnar i eldenisering. Att du får hjälp från staten, kanske med lägre ränta och lovar att sköta dig, för att nu sanerar vi det för att du inte ska bli eldeniserad och hamna i kronofogdensregister i 20 år eller mer. Det är bara ett exempel, nu bara brainstormar jag. Men... Men det är en intressant tanke, mm. <laughs> verkligen. Ja. Ja, men då tycker jag att vi avslutar. Tack så jättemycket till er båda. Ni får jättegärna på vägen ut skanna en QR-kod som sitter i dörröppningarna så kommer ni till en eh, enkät så får ni säga vad ni tyckte om det här. Det blir vi jättetacksamma för. Och sen vill jag också säga att nu har vi på Ekonomiska museet gått ut officiellt med att vi öppnar vår nya utställning den 1 juni. Och då får ni också jättegärna komma. Tack. tack så mycket för i kväll!